so, baby, let and I get to take you so, baby, let it's a little baby show. Take you so, baby, let and I get to take you so, baby, let it's a little baby show. Take you so, baby, let and I get to take you so, baby, let it's a little baby show. Take you so, baby, let and I get to I förra avsnittet seglade vi till vulkanöarna norr om Sicilien. I varje ankring fanns det något nytt att upptäcka och på ön Vulcano trotsade jag förbudet och hettan och gick upp för att se kratern där. Här har vi ångorna från kratern. Jag var så nervös jag skulle bli upptäckt att jag hade gått upp. Så jag tog bara lite snabba bilder. Jo, vi lämnar Eoliska öarna nu efter en vecka. Kanske 10 dagar. Jättehäftiga öar. En hel ögrupp då med vulkaniska öar. På vissa ställen står det 7 öar och vissa 8 öar. Den ena är nog obebodd så de räknar inte alltid den. Den har inte haft ett utbrott sedan 1890. Men ja, lite läskigt var det att gå upp där. Lite nervös var jag eftersom egentligen är det inte tillåtet. Men vad gör man när man är så nära? Klart man går upp där. Så nu lämnar vi Vulcano och jag tycker nog nästan detta har varit det häftigaste stället av alla. Det var kul att avsluta med det. Hej då Eoliska öarna! Tack för denna gången. Vad har du att säga om Eoliska öarna? Ja, det har varit trevligt. Det vill vi inte missa. Vilken har varit din favorit? Här tyckte jag var rätt trevligt. Ja, tyckte jag med. Ja, det är lite vemodigt. Jag vill stanna. Vi stannar för alltid. Gå upp till vulkanen varje dag. Test my luck. Jag har ju en boj här så kan jag inte gå upp. Nej. Jag undrar hur här är på vintern. Det är nog inte så mysigt. Nej. Faktiskt. Jag tackar att vi har haft denna möjligheten. Varsågod. Varsågod. Vad gör du då? Jag lagar fiskedrag. Saltvattnet äter upp krokarna. Och kan de sälja fiskedrag med sån satans dålig kvalitet på krokarna. Ja? Jo, det går lätt att sälja dem. Mm. De blänker ju när de ligger i förpackningen. Skämmas. Ja. Det är 2 timmar till innan vi kommer till Messinasundet. Det är inte mycket till vind. Vi kör för motor. Och ja, jag är rätt så ensam här just nu. Och då är vi på nordöstra toppen av Sicilien. Här framme har vi Messinasundet. Inte mycket trafik idag. Fastlandsitalien på andra sidan. Messina VHF. This is sailing vessel Taipan on Channel 10. För en milli. Ja. De skiter i oss. Vi har läst att man ska ringa. Men får jag ta 16? Prov. Nej, men prova igen. Messina VHF. Messina VHF. This is sailing vessel Taipan on Channel 10. Taipan, Messina VHF. Yes, hello. We are approaching the Messina Strait from the north and just wonder if it's okay to continue on. And your length overall? Length is 12 meters. 1, 2 meters. 1-2 meters, exactly.
Okay, no problem. Proceed your transit. Thank you very much. Over and out. Och så sätter vi på dual igen. Japp. Proceed your transit. Ja. Det är inte så djupt heller. Här är djupet. Djupet. 10 meter. Ja. Messinasundet har bävats av sjömän och bebotts av sjömonster enligt grekiska mytologin. Sundet är smalt, bara 3 kilometer på det smalaste stället och 32 kilometer lång. Det är känt för starka strömmar och virvelströmmar. Det är detta som har gett näring åt myter och legender sedan grekernas tid. Mest kända är myterna om Skylla, en monsterliknande kvinna med flera huvuden och tentakler som lurar i en grotta på fastlandssidan, och Charybdis som förvandlade sig till en enorm malström och höll till på sicilianska sidan. Den primära strömmen går från söder till norr, men det går en mindre ström i motsatt riktning. Strömmarna växlar ungefär var 6:e timme och sundets komplicerade vågmönster kan till och med ses från rymden. Så har vi lite whirlpools. Eller vad det heter. Eddies. Kallar du detta eddy eller whirlpool eller vad fanns det mer för ord? Ingen aning. Busiga vågor. Busiga vågor på grund av strömmarna. 1908 dog över 80 000 personer i området efter att en jordbävning med 7,1 på Richterskalan utlöst flera tsunamis. Märks det något i hastigheten? Nej. Jag har ökat successivt till 6,8 km. Ja. Då har vi medström. Och 1200 varv. Skumma grejer som händer här. Kurs över grund pekar mot Messina. Och vår för pekar mot fastlandet. Där ligger Messina. Hur ska det gå? Hur ska det gå? En rondell här framme. Och vad är vår fart nu då? 3,9. Va? Det kändes som... Du ser i vattnet där. Förbi strömkanten precis. Ja, och det kändes som vi fick jättefart. Ja, nej, men vi tvärtom. Vi fick motström där. 3,8 knop över. Ja, men vad är detta för konstigt ställe? Varför säger de i appen att vi ska ha medström? Jo, men det har vi nog haft. Så den har nog stämt. Men vi ligger liksom i framkant. Vi skulle kommit hit 2 timmar senare. Hade vi inte behövt gå upp så här tidigt alltså? Nej. Vi såg ju till som inte fick motström när vi kom hit.
Där sitter någon längst fram, va? Ja. Där sitter folk uppe där också. De siktar. Det är något skumt. Ja, det räknar inget annat på. Efter att vi kliat våra huvuden och funderat lite och även googlat kom vi fram till att det var en fiskebåt för att fånga svärdfisk. Vad hände? Och vågorna, de som har småtoppiga bara. Ja, de är småtoppiga. Och Hur djupt är det här? har legat på 5-6 knop så ligger vi just nu på 1 knop. Ja. Det här var riktiga woho! Brytande vågor. Oj, nej. Ska vi inte starta motorn? Vi behöver inte ha ner sjön i havet. Vinden dog. Vågorna fortsätter. Det var här vi hade tänkt stanna. Det kanske är ett tecken. Vi får väl ta in seglet då. Då har vi lämnat Tyrrhenska havet och kommit in i Joniska havet. Märkte du någon skillnad? Det är mycket kallare. Ja, det var riktigt kallt. Sånt bedövningskallt. När man får vara i så att all hud bedövas och sen kan man fortsätta vara i. Ja, tror du inte de kommer precis bredvid oss och ska ankra? Ja. Vi kommer till Taormina som ligger strax nedanför Messina i Messinasundet. Och nu är vi i Joniska havet. Och det var kallt. Han var ju en kul gubbe.
flyttar vi från ena sidan av bukten till den andra. Ikväll kommer det in dyningar från syd och då är den ankringen jätteutsatt. Så vi tar oss längs bukten här till Naxos som ligger där. Och där hoppas vi att vi ligger skyddade. Det är bara en distans. Här har vi utsikt över Etna. Vulkanen på Sicilien. Efter några turer fram och tillbaka i viken, beroende på var dyningarna skulle komma in, så var det dags att fara vidare. Och där dog vinden. Hör man på flappandet av seglen. Ståseglet. Hur har du det? Ja, bra. Det är precis samma tröjan. Det blir varmt nu. Ja. Klockan har blivit 10:08. Ja. Vi passerar... Ja, vad kan den heta, byn? Ingen aning. Vi har lämnat Naxos. Skulle du säga? Ja, det är ett dilemma. Vadå? Ja. Du vet ju att växter och sånt, alltså ju mer sol, ju mer växer det och så. Ja. Så att jag är lite rädd om jag får mycket sol där och ingen där så blir det ojämnt. Så jag får så. Ja, för du är. Det växer jämnt. Ja. Tittar du så kan jag titta på andra hållet. Ja. Ja. Så glada de är att se oss. Åh, små söta. Är de där framme nu?
fisk. Kanske. Stor fisk, men norsk är det i alla fall. Plastfisk kanske. Jag får kolla lite på den. Lite större än eller? Jo, det är något samma. Jag förstår vad jag tar med. Okej. Jag ska inte bara få den i sidan. Eller, säger jag. Kolla fram. Är det något jag behöver ta fram? Nu kommer jag bara vifta upp den här. Nej, det är en svärdfisk. Oj då, den blir lite stor. Men du, ska jag hämta den där vanten? Nej, nu kommer jag slita upp den. Oj. Sitt väl fast där, snälla. Okej. Men en... Oj. Eller att jag behöver hålla med kamerorna. Nej. Åh. Ja. Nu sitter den i nätet, ja. Okej. Och så. Jaha. Jag ska... Ja, nu då. Ska jag hämta den där man kan hålla grytvanten? Så här fångar man en svärdfisk. Ska jag hämta en hammare då? Ja, något långt och vasst. Så här. Långt och vasst ska jag hämta. Okej. Så. Långt och vasst och hårt. Alltså vi har ju... Den stora skiftnyckeln eller något sånt. Va? Ja, vi kan ta det. Ska jag ta någon handbit av något slag? Och kunna döma där. Vi kan... Blodet sprutar här. Det kommer väl att göra det. Den är död. Jag vet inte riktigt. Så. Flacktång. Flacktång. En tång som är flack. Nej, det är en rörtång. Ja. Det måste det vara en liten bebis. Ja, en liten bebis. Det fina nätet. Ja. Då blir det svärdfisk till middag. Är du stolt nu? Ja. Men den ser så liten ut. Vi kanske Vi får kanske googla detta. Vi får kolla. Slänger du en blick fram? Ja.
du ser det stängt här. Ja, okej. Ut med det. Hej då! Ja, lite sushi kan det väl bli av det. Ja, jag vet inte vad så större. Såna här, de köper man ju som små kotletter. Ja. Det är jag ska göra det. Det blir goda svärdfiskkotletter till middag. Kommer du ihåg vad det heter? Var vi är på väg nu? Ja, det är det. Du säger nu. Eller Nej, föddes hon här? jag vet inte. Här hon fanns. Syrakusa. Ja. Syrakusa. Och där är en cruise ship inne. Det är en stor bukt där man ska ringa på port control. Anropa port control innan man går in. Det är inte så vanligt annars, men det ska man göra här. Får be om lov att få ankra. Och här har vi Ortiga, gamla delen av Syrakusa, gamla stan. Och svärdfisken ska vi äta ikväll. Mumsigt. Har du något att tillägga? Nej. Du snart ska börja ta ner seglen. Så du tycker jag ska lägga undan kameran? Vi har bra segling. Jättebra segling. Halva dagen. Ja, större delen av dagen. Ja. Och jag har stängt av watermakern för här inne kan man inte, bör man kanske inte ha igång den. Japp, klart slut. Syrakusa port control, Syrakusa port control. This is sailing vessel Taipan on channel 11. Ska vi ta 16 istället? Ta det en gång till på 11. Syrakusa port control, Syrakusa port control. This is sailing vessel Taipan on channel 11. Nej, Ja, frågan är på 16. 16. Hallå. Syrakusa port control, Syrakusa port control. This is sailing vessel Taipan on channel 16. Over. Det kanske det de väntar på. Down from Siracusa Harbor, requesting channel 11. 1-1. Här var jag ju precis. Syrakusa port control. This is sailing vessel Taipan. We would like to request to come in and anchor in the bay. Lady, what is the meters? 12 meters. Your port of course. Taormina. Okay, lady, you have a location for the anchor in Charlie Zone. Repeat to Charlie Zone. Vad sa hon? Fråga. Visst är det ja. I'm sorry, I did not understand that last thing. Yes, lady, you have a permission for the anchor. Thank you very much. Thank you. Over. Good watch, lady. We have permission. Kör hårt. Gör en notering där blocket och dags. Vi fick tillstånd. Ja, inspelat. På GoPron. 16 och 13. Anchor permission. Och detta är då gamla delen av Syrakusa. Ortiga tror jag det hette. Och nu har vi fått anchor permission. Där ligger en del båtar. Ska vi krypa upp så långt som möjligt. Ja, vi kan lägga oss bakom dem.
kan börja där ju klart och sen kan vi flytta in dem. Ja, de kommer hälsa på varje morgon, stod där. Någon hade skrivit. Vi har begärt att få lägga oss vid Stadskajen. Vi har fått plats nummer 3. Ringt till Harbour Master. Då lämnar vi Syrakusa och Etna har vi där. Nu är vi framme. Här ska vi vara i vinter.